Hej, Tina Schilje-Alkryd här från Hemsida Akuten igen. Jag fick en förfrågan här om att ladda upp ett tema. Om man nu inte vill köpa ett tema från Elegant Team som jag tipsade om i den förra filmen, utan man vill använda sig av ett eget eller ett gratis tema. Då gör man så här. Man går in på den här sidan som heter då utseende teman, då kommer man hit och här är de teman som finns upplagda. Om man inte vill använda någon av dem. Det här var ju det jag laddade upp förra då som är från Elegant Teams och inte vill använda de här gratis teman. Då kan man alltså gå in här uppe till installera tema. Och så kan man ju söka efter teman som man vill ha. Här kan man antingen välja om man vet att man vill ha en rosa hemsida till exempel. Då kan man ju bocka i rosa där. Man kanske vet att man vill ha, men det ska vara liksom foto. Eller ja, vad man nu vill ha den här till. Om man vet det, då kan man bocka i det. Nu bockar jag ur, jag kan ha rosa kvar där. Och då kan jag hitta teman som har då rosa i sitt tema. De här temana som kommer upp här nu, det är alla gratis teman som man kan ladda ner till sin sida. Och som du ser då så innehåller alla de här någonting med rosa. Och man kan ju titta på hur man tycker att de här verkar. Man kanske tycker något är lite spännande och sådär. Och så, nu var det väldigt länge sedan jag var inne och tittade på de här gratisteman. Så det har kommit upp väldigt mycket nytt faktiskt, ser jag nu. Men säg att jag tycker att den här fjädern, den verkar ju fin. Istället för att bara installera den så kan jag alltså klicka på förhandsgranska. För då får jag upp hur den här skulle se ut. Nu har ju inte jag lagt in någonting på min hemsida än. Jag har inte lagt in några bilder eller sidor och sånt. Annars skulle ju de bilderna ha kommit upp här också. Men nu ser den ut så här då. Just nu ser den ut på det här sättet. Och då ser jag ju här till vänster att det finns inte så himla mycket man kan göra med det här temat. Utan man får nästan nöja sig med att den ser ut så där. Man kan ändra den här till vitt, det ser jag ju där. Då har jag inte, oh, där kom den upp, ja, att den är vit där i mitten. Det kanske inte var så mycket för mig. Då stänger vi den. Så går vi se, tittar vi på något annat tema som ser spännande. Ja, men den där kanske. Ja, men jag vill förhandsgranska den också. Och då ser den ut så där. Och då kan jag välja det här temat om jag vill. Så. Och då klickar jag ju bara på att installera. Eller också så går jag och fortsätter jag så här, går igenom alla de här och förhandsgranskar dem. Då ser jag liksom hur de ser ut. Det jag kan göra är också gå och klicka på detaljer, då får jag upp lite mer. Nu stod det inte så mycket om det här, men på en del så står det lite mer om detaljer om vad det här handlar om, just den här temat. Två kolumner, right side, bara alltså det är på sidan här, på höger sida. Widget ready, see side, alltså widget är ju där du lägger in koder och där du lägger in en kalender kanske. Eller det som du styr som vad som ska ligga, du kan lägga in speciella menyer och sådana saker på sidorna. Det är ju det som styr, det handlar om det här widget så då. Ja, vi ser att jag tycker den där ser väl bra ut och då installerar jag den. Och när jag installerar den här nu då så behöver jag alltså inte ladda ner de här zip-filerna, utan då kommer den att laddas upp här med automatik. Och antingen så vill jag förhandsgranska den live eller aktiverar jag den. Då aktiverar jag den. De teman som du har laddat upp här, de kommer alltid ligga kvar här inne. Om du provar och testar väldigt många olika teman så kan du till slut få väldigt många teman här, och då är det bättre att kanske ta radera några så att du känner att så du har lite koll på dem du faktiskt är intresserad av. Och radera ett tema, det gör du ju enkelt bara här genom att klicka på radera och så klickar du bara på OK där, så har jag raderat den. Finns inte den kvar här. Men nu har jag liksom installerat den här Coronado där. Då vill jag anpassa den lite grann, se vad det finns för saker att göra och välja på här. Tipsfilmer, det var ju det som min hemsida kallas för. Det här kan jag ju ändra sen, det gör jag inne på att anpassa sådär. Så ser den ut just nu.
Och här kan jag välja då, det här kan jag ändra den. Och då säger jag, skriver tipsfilmer, hur du gör med WordPress. Skriver jag där. Så. Så kommer det upp här, hur du gör med WordPress. Statiskt så här, jag kan välja om jag vill ha, det här är ju en blogg då, om jag vill ha mina senaste inlägg att de ska hamna här. Men jag kanske har lagt en sida, nu har inte jag, det finns ju inga sidor här, men om jag har gjort en sida, då kan jag välja att det är den sidan som kommer upp som en statisk sida. Och inläggssida då liksom vart de här inläggen ska hamna om jag skriver någonting. Så att, ja. De här gratistemana, de kan man inte göra riktigt lika mycket med som man kan göra när man köper ett tema. Men de fungerar om man bara vill ha en enkel blogg. Absolut, så behöver man inte lägga ner några pengar på det. Jag hoppas att det förklarade lite mer. Så, jag ska avbryta där för jag ska faktiskt gå tillbaka och aktivera den där SimplePress istället. Men hur jag gör med den kommer i nästa film. Tack, hejdå!